Unicef Sverige har skickat brev till småbarn där de uppmuntras att skänka pengar till katastrofhjälp. Det här är helt emot branschens etiska regler och nu ska händelsen granskas av Svensk insamlingskontroll som bevakar givarnas intressen. Jätteglad av att ha fått post när han öppnade brevet som svenska Unicef adresserat till honom och hans 8-åriga bror. I brevet uppmanas de båda att skänka pengar till de hårt översvämningsdrabbade barnen i Pakistan. Mindre glad blev hans en barnhjälpsorganisation. Det är jättebeklagligt och vi så barn kan ha fått såna här utskick? Ytterst få, därför att vi vänder oss glasklara enligt organisationen Svensk insamlingskontroll som bevakar givaren. Den här typen av brev får inte skickas till barn under att göra. Ja, får höra det här kontakta. Det inte ska hända i fortsättningen. Givarviljan till offren i att barn fått breven kan enligt Unicef antingen register eller på att föräldrar heter något annat är dock säkert. Unicef ska nu utreda.